en 13-åring här i Slottsbron som heter Sven-Erik Magnusson. Han spelade klarinett bättre än Benny Goodman. Det var ju imponerande. Jag tänkte att jag måste nog kolla det här. Så vi hade ett sammanträffande i omklädningsrummet på Folkets hus i Slottsbron. Sven-Erik och jag. Och kände på varandra lite grann för det. Och jag vet inte om han var bättre än Benny Goodman, men han var väldigt bra för att vara 13 år. Svängde redan då på dragspel och klarinett. Och så
Sven Svärd på trummor då. Ja, vi sa att nu åker vi ut och spelar. Samma kväll. Vi hade en repertoar på en 7-8 låter. Mm. Körde vi då några gånger under kvällen. Det var i vår ungdomsfagraste vår. Man hade gått och läst om man var 17 år. Man kände att livet levde min sann. Som det ju bara kan ut i Värmeland. Vi satt hemma hos Sven Svärd som var den enda som hade telefon. Och hade fått en spelning i Segmundsfolkets park. Då säger Svens pappa som då gammal musiker att då måste ni ha kontrakt annars är det olagligt det här. Ni får ringa till musikförmedlingen i Karlstad och anmäla trion. Och Sven ringde och här svarade Forsud tror han hette som hade musikförmedlingen att jaha. Och vad heter gruppen? Vi hade ju ingen namn på gruppen så vi la finger över luren så och så sa vi, vad ska vi kalla oss? Det var Sven och det var Sven-Erik och så var det jag. Sven Ingvars har vi kör där. Okej. Okay. Sen har vi inte haft någon anledning att ändra på det där. Det var i vår ungdoms fagraste vår. Man hade gått och läst om man var 17 år. Vi provade ju en vokalist innan, en tjej. Men då hade jag så mycket synpunkter på hur hon sjöng. För att det blev ju inte samma repertoar för en tjej. Det blev lite snällare och lite mer slagers. Jag hade ju bagaget Elvis då, Bill Haley och lite sånt. Så att när jag sa att det måste sjungas i och så. Och någon, det var Ingvar som sa, nej bättre du sjunger av det, Sven-Erik sa. Det går inte att hålla på så här. Thank you.
nostalgiband. Men det är ingen som vill, utan det är just blandningen på nytt och gammalt som gör att det blir fräscht, nytt och intressant. Sven Svensson drev på, han var lite mer affärsman han än vi. Så han var på att prata med Göte om det här, Willamson, som är från Åmål. Vi tyckte det var lättare att ta honom. De hade en trumslagare då som hette Sven Svärd, och han var ganska framåt, så han skrev till mig och ringde och sa att vi spelade ju där uppe och så här, och vi vill gärna göra en skiva. Ja, så det, jag måste ju försöka få förankra det här idén om att göra den här skivan inför mina chefer, va? Och så jag gjorde en kalkyl, och då så säger chefen, ja, då måste vi sälja 1500 EP-skivor om du ska göra det. Ja, och så ringde jag Sven Svärd då, så sa jag att 1500 skivor måste säljas för att det ska gå runt, va? För att det ska vara försvarbart. Ja, men det är inga problem, sa Sven. Blir det några över så köper vi dem. Ja, okej. Okay. Och vi gjorde plattan och de behövde aldrig köpa en enda skiva. Jag har sett Miss Grekland, jag har sett Miss Kina. Nästan alla världens vackra misser har jag mött. Och jag tyckte alla sköna var och fina. Men när jag kom hem till Värmland mötte jag en värmlandsjänta, och hon är för mig det allra sötaste bland sött. Lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken blev Miss Värmland nu i år. Ja, när jag skrev Fröken Fräken så hade det där uppslaget suttit i bakhuvudet men blev olöst. Fröken Fräken ifrån Fryken. Sen råkade jag, det som löste knuten för mig, det var en tidning som hette Fickjournalen. Då var det en bild av en rödhårig tjej, fräknig, och så stod det i rubrik Lilla söta fröken Fräken. Och då kom det här då ifrån Fryken, och då blev det ju melodiskt Lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken. Hon är blond som ängens råd, vackrast utav alla flickorna jag såg. Och att det sen blev en hit av det här formatet, det förvånar mig än idag, beroende på att den sprängde liksom alla gränser. Att den var värmländsk, det tänkte man inte på. Och i Norge var den ju jättestor. Och jag tror fortfarande inte översatt det norska, utan den sjöngs på svenska utan Sven Ingvars. Sen kom den till Danmark och blev årets melodi 65. Lille Fräne de Louise, fra Carise. Och sen kom den till Holland och det heter en Sofietje. Franska kom den på, tyska var den också snuddad vid. Och, jo, det var på engelska tror jag i Tyskland. Pretty little svenska flicka och så vidare. Ha lilla söta fröken Fräken, ni från Fryken, men i Svärmland nu. Som ängens råd, vackrast utav alla
min far spelade och sjöng trubadur där hemma i Slottsbron, kom jag på att den gamla guldgrävarsången, det hade han som ett av sina paradnummer, den är ju bra. Så jag ringde upp till Tor och sa att den med ny text, ja, ja, sa Tor, jag ska försöka. Så efter en kvart så ringde han igen tillbaka och sa att det är klart, jag ska hitta min gitarr. Gitarren har jag haft sen liten grabb jag var. Det är min allra bästa skatt och den vill jag ha kvar. Jag har min gitarr, jag har min gitarr. Och på den vägen blev det. Och då fanns Svensktoppen när vi hade den här singeln ute. Så utan att skryta då, eller som vi gör i Värmland, så första veckan så gick Fräken upp på första plats och sen så vände man plattan och testade även min gitarr. Då kom den tvåa, så etta och tvåa. Fanns inga regler för den tiden. För vem kan sitta still som gamla tanter vill när de tvistar på logen in till. Hoppa, flyg och fläng och ta en red i sväng så det ekar i åker och ej. Men i Arvika, Sunne, Filipstad och Göroms, det slog inte fel, man blev förälskad. Det fanns inga elgitarrer i Slottsbro. Nej, men vi hade en i Karlstad och den köpte jag.
Fasan hette han. Men vi kallade han för Fasan för han var som en propeller i halsen. Men jag är stark i fingrarna så jag har spelat på honom. Du fick bygga förstärkaren själv? Ja, jag jobbar på elverkstaden i Segmon som elektrikerlärling. Och då var det pappas gamla Luxoradio som strök med. Så byggde jag på med lite motstånd och lite rör och grejer. Sen så tog Sven-Erik hand om utformningen av det här. Han är ju mer konstnärlig. Han sa att han tapetserade den där med gul galon och rött tyg fram på. Den blir hur tjusig som helst. Åh, jag vandrar i den vida ring. Vart långa land och rike kring. Och fast jag äger ingenting så sjunger jag. Parasollen blev en flopp. Vi åkte på en riktig tropp.
bil och... Ja, det var lite blodpudding ett tag. Vad kände ni då? Ja, då var det väl inte så lustigt, men vi sa att vi tar, spottar i näven och tar nya tag. Och sen var det ju så att, och är väl att, det är inte bara byta namn heller. Du vet, om man har firman och stänger den och öppnar i ett annat namn. Det här var ju liksom riksbekant, så att det var ju bara fortsätta och Sven Ingvars tar nya tag. Jag tror det var 71 när kamrer Sigvard Karlmark, han som skötte finanserna efter filmen, mötte min blivande svärfar. Och då säger svärfar till Sigge: säg till pojkra att de gör någonting med Fröding. Så från film till Fröding. Även om Frödingplattan blir en succé, så var både 70- och 80-talet jobbigt för Sven Ingvars. Storhetstiden på 60-talet var som bortblåst. Nu handlade det om att spela dansmusik 300 dagar om året för att försörja sig och betala gamla skulder. Flera av bandets medlemmar slutar också och ersätts under den här perioden. Om livet ska, mina vita, ut i glömska stryk. Jag vill känna varma vita, jungfrulemma stryk. I materien vill jag röna riktigt hajfan. Det som mandens språk det sköna givit så som namn. Jag vill annars blotta nita se. Känna endast varma vita lemmas rörelse. Men just den här variationen vi får göra, resan i tiden, alltså berätta med små effekter och lite prat om hur det här var från start till mål, så att säga. Så tänkte vi att ni skulle vara med och sjunga i refrängen på en melodi som jag tror att ni kan refrängen på allihop. Säg inte nej, säg kanske. Den kan ni, va? Ja. Klara? TV-program i början på 60-talet. Ni var nästan lika stora i Norge som ni var i Sverige på den tiden. Ja, kanske större. Ja. Och sen förstår de ju värmländska i Norge. Det... Satsar ni lika mycket på Norge då som ni gjorde? Det kom av sig själv. Det gjorde det? Ja, det blev, så blev det bara. Men jag vet att du tycker att publiken är lite annorlunda, ja, i Norge jämfört med Sverige. Det är lättare att få igång dem. Vad beror det på? Ja, de är igång när de kommer. Jag vet inte om de är gladare eller vad det kan vara. Det är fredag idag och då blir den jätteglad. Och min öga den blänker som sol i Karlstads stad. Mönder och lustig och rännare och jag. Som på bana ska spänna krig. Säg inte nej. Säg inte nej, säg kanske,
spelade till dans och de var ju otroligt populära. Och det var ett härligt gäng och så var det lokalt också dessutom, så att det tyckte man var särskilt kul. Och så var de bra, det tyckte vi alla. Så börjar det hända saker igen. Sven-Erik och Ingvar börjar spela på klubbar med unga musiker. De gamla hitsen dammas av igen och spelas in i en lite modernare tappning. Och 1991 så gör Sven-Ingvar succé på Pulsvedsfestivalen. Får vi ett sånt erbjudande så att jag bäst jag frågar popkillen i bandet. Ja, för fan, så vi måste åka. 1948 skrevs världens första rocklåt. Och det var inte i Amerika. Och inte i Örebro. Utan det var i Filipstad! Vi får låna Status Quos anläggning. Och den är på 120 000 watt. Svindlande tanke. Och så, vi åker. Locka ordning, det vi vara nu. Det grunder jag märker på. För det slös och sen jobbar det med en skyn. Det där är svårt att förstå. Hela har väl med en liten vett. Och han vet det har en förmått. För det kliar sig i när det ena lätt. Som en farlig till exempel har brått. Och sen jobbar de värre än sju. Det där är svårt att förstå. Men en annan har full bra lite vett. Och huvudet har en full fått. För till kli sig i när det är en lätt. Som när folk till exempel har brått. För jag är törpar, ja, och jag har det så bra. Jag ligger på soffan, och så ska det vara. Och
och vi skulle köra i refrängen. Då kom vi på att vi sjunger ho ho ja ja istället, för det är ju nästan samma harmoniföljd som i torparvisan. Sen spelar vi in den på platta också med lite tyngre komp då. Och på det här viset så föddes världens första rocklåt. Ja, han skrev ju den på 40-tal och mig veteligt så fanns det väl ingen rockmusik då. Oh, ja, ja. Astrid ringde upp en tv-program en gång när jag hade spelat den där och frågade vad han tyckte. Jo, så han svängde så det tog eld i låa. Borde jag
och ett halvt år nu. Och mer ska det visst bli. Ja, mycket av det som Sven-Ingvars jobbat med har blivit långkörare. I 37 år i följd så har man den första måndagen i juli varje år bjudit Karlstadborna på en gratisföreställning som förmodligen är Sveriges största allsångskonsert. Det börjar med någonting som heter Sommar i Solstad som Karlstad kommun hade. På en liten trekantig träscen, ungefär 5-6 kvadratmeter. Och sen blir det mer och mer folk och det blir större scen. Och så blir det ändå mer folk och så blir det ändå större scen. Och de sista åren så har det varit mellan 25 och 30 000 människor. Ja, det är fantastiskt. Det är som ett mellanting mellan Woodstock och Allsång på Skansen. När jag hörde Två mörka ögon första gången, och det var i samband med någon meloditävling jag arrangerade av dåvarande Hänt i veckan, så tänkte jag, det här är en hit. Men jag trodde inte då att den skulle bli så stor som den blev. Ju mer jag hörde på den, desto mer förstod jag att den här skulle bli en långliggare på Svensktoppen, vilket den också blev och slog då ett Svensktoppsrekord på, om jag minns rätt, 71 veckor. Och det firades ju med alldeles förfärligt mycket pompa och ståt på Stora torget i Karlstad, där det kom 8000 människor en maj-lördag och hyllade sina söner. Och Sven-Erik Magnusson, han sa det att om det så vi slår detta rekord, då ska jag vända upp och ner på Karlstad. Och så blev det, för tv-kollegan Bengt Alsterlin, han tog honom i benen och vände upp och ner, så han såg i alla fall Karlstad upp och ner. Jag såg ett ljus i dina ögon, ett ljus som ännu lever kvar. Och jag minns så väl den första gången, min vän, vi möttes, det var sommar och jag fann kärleken. Två mörka ögon och leendet du gav mig. Efter 166 spelningar på krogen, så med krogshowen, så kan väl möjligen till dans vara lite tröttsam, men i det här sammanhanget så får det en ny dimension, därför att man ser alla glada anleten och då växer hela, det blir en kombination, det blir som att sjunga den nästan som den var ny. Och sen har du ensemble runt omkring. Vi har så jädra roligt så att det, man är bortskämd. Gitarren har jag haft sen liten grabb jag var. Det är min allra bästa skatt och den vill jag ha kvar. Jag vill gitarr och min gitarr. För varje dag som gått jag strängarna har smekt och glada melodier på gitarren fram jag lekt på min gitarr.
heter Eva. Den ska jag få för miljoner. Jag var så glad. Jag har ju lite idoler jag också då, eller idoler men förebilder. Pavel Ramel är ju en sån, jag tycker han, och han är 80, så att om jag och Ingvar också då får vara frisk och kry och alltså inte i princip släpas in på scenen, ska vi väl hålla på ett tag till. Men det är klart att köra samma föreställning i 20 år till, det blir jobbigt det. Nej, får nog hitta på något annat. Ja, det får vi göra. Kanske sätta oss i en halvcirkel med akustiska gitarrer och överraska. I förra veckan